Okej, okay, lyssning. Ett Barbenheimer-party på A-bombens nattklubb har gått fel. Skottlossning mellan gängmedlemmar. Vi måste gå in och säkra upp området och se till att inga fler oskyldiga skadas. Copy that. It's unlocked, sir. Jag har uppfattat. Öppna och släng in distraktionsgranat. Roger that. Bang's ready. Spräng kommer! Kör! Civilperson säkrad! Skadad civilperson! Vi har säkrat hallen! Fortsätt så! Fortsätt att täck. Hanteras. You're just gonna leave me here? Oroa dig inte. All right. In där. Distraktionsgranat. Kör. Copy that. Sätt igång. It's unlocked, sir. Han släppte inte vapnet. Gängmedlem hanterad. Civilperson säkrad. Var tog vapnet vägen? Såg någon vart där? Vi har hittat vapnet. Det ligger under honom, verkar det som. Jag kan fortfarande inte hitta vart vapnet tog vägen. Någonstans här borde det ligga. Put your hands up. Vi måste säkra det där vapnet innan vi kan gå vidare. Alltså det här är frustrerande. Var tog vapnet vägen? Ah, ja, vi fortsätter. Kom igen. Gängmedlem nedkämpad. Ner med er. Jag ställer inte en fråga. Civilperson hanterad. Gängmedlem nedkämpad. Vapen säkrat. Civilperson hanterad. Hey asshole, not me. Spilling cuffed and prepped for. Okej, vi har säkrat civilpersonen. Har vi hittat det förbannade vapnet här? Jag kan liksom inte. Get on the ground now. Ah, vi måste fortsätta. Move. Kom igen. Clear. Through the door and clear. Open, clear. Gå in genom den där dörren och släng en distraktionsgranat. Copy that. Open and unlocked. The bang is ready. Sätt igång. Put your hands up. Drop it now. Drop your weapons. En gängmedlem har gett upp. Fortsätt att täcka dem. Fortsätt att täcka dem. Restrain targets. Hands where I can see them. Put your hands up. Police, hands up. Är det någon som täcker den där gängmedlemmen kanske? Restrain targets. Hantera. All done. Contact is secured. Restrain targets. Hantera närmaste hotet. Suspect is down but breathing. He's stable. Misstänkt hanterad. Han har en kopist. Affirmative. Make them stable and proceed with mission.
talk to element. Roger, trailer. Arms outstretched! What? You gonna shoot me? Alright, light stick out! Hands up, above your head! Misstänkt hanterad. What gives? I'm not one of them! Skadade civila. Många skadade civila. I övrigt är det klart här. Vi fortsätter. Okej, det är någon här inne. Granat. Bra. Det verkar inte finnas några fler här. Gängmedlem hanterad. Han hade en kalle. You spent the night out there, you'd understand. We've got a suspect here ready for trailers. Talk to high ground. Tomt här. Det är inga fler här. Det är inga fler här. Lilla rummet klart. Get down. I want to see hands. Moving in clear. Alright, roger that. Ställ upp er och ta det där rummet. Jag kommer efter. Talk reporting. Copy. Clean house and we'll take them out. Bra jobbat. Civilperson hanterad. Fucking let me go. I didn't do anything. Ta det lugnt. Det är bara standardprocedur det här. Talk reporting. Roger, entry team. Great work. Keep going. Klart här. Våldet fortsätter på övervåningen. Vi måste rensa här klart, snabbt och sen ta oss uppåt. On my six. Vi kan bara hoppas att det låter värre än vad det är. Get on the ground now. Kom igen. Chockverkan. Hagelgevär och distraktionsgranat. Ingen ska missa att vi är på väg. Kör. Situationen är hanterad. Gängmedlemmarna nedkämpade. Stay still. Vi har en hangaround här. Vi hanterar henne. Okej, du har missat vad som... Granat! Gängmedlem hanterad. Han har ryska tatueringar. Den här killen har väldigt pro-ryska tatueringar. Kan vara intressant uppgift ifall vi har ett nytt ryskt gäng på grund av att... vete fan. Jag vill inte ens tänka tanken på att vi har ultranationalistiska ryssar lösa i Stockholm. Okej. Okay. Civilpersonen är nere. Misstänkt hanterad. Han har ett vapen. Misstänkt hanterad. Det blev väldigt tyst helt plötsligt. Kontrollera alla delar så att vi inte missat någon. Här har vi en civilperson. Oroa inte. Du kommer härifrån när som helst.